Musikern, fotografen och numera också konstnären Nino Ramsby ställer ut på Galleri Bergman i Karlstad. Bilderna i utställningen utgår ifrån fotografier och fotorna bearbetas sedan både digitalt och med penslar och färg om vartannat. Jag träffade Nino några dagar innan vernissagen när han förberedde utställningen som heter Till Värmland. Och just Värmland är speciellt för Nino. Här finns familjen och här arbetar han för det mesta. Karlstad och Värmland är helt enkelt hemma för Nino. Och jämfört med hemstaden Stockholm så finns här många fördelar. Även om jag älskar min hemstad på många sätt så är det många saker som också är ganska påfrestande i den. För mycket ängslighet, mycket människor. Mycket råddigare att bo där överhuvudtaget. När man ska ta sig till människor. Det är liksom inte lika direkt som här. Här kan man trilla förbi folk. Och liksom, så det sociala blir inte liksom så komplicerat. Så jag tror att redan för 5, 6, 7, kanske till och med 10 år sedan var jag liksom redo att egentligen flytta, men jag har inte flyttat helt och hållet, jag bor ju där också, jag har min lägenhet där, men jag har min familj här och jag har mitt arbete mestadels här, så att det är väldigt, väldigt det var rätt i tiden, det var tur att jag träffade min kärlek och fick familj här, för att en mindre plats och ändå inte jätteliten som känns hemma och kanske kändes hemma ganska fort. Jag har varit runt i Sverige så mycket också och spelat, och även om det kanske ibland har varit kortare så återvänder man, ser ungefär liknande storlekar och olika storlekar och liksom ser vad är den gemensamma, vad orkar man bo här som liksom en kanske icke heteroartad person. Nej, inte alltid. Då behöver man förankring. Eller man, jag ska inte säga alla. Jag önskar att det vore på annat sätt. Men Karlstad var egentligen kanske inte en ny stad heller för mig. Eller Värmland var inte nytt för mig. Men jag bodde faktiskt i Sunne i ett halvår 2010, så att jag hade liksom redan befunnit mig här lite. Ja. Men varför älskar man Värmland? Ja, men du vet, det kan bli så jävla göttigt svar om man säger det. Så här, du vet, jag känner mig hemma. Och det är fint, här är en fin atmosfär. Ja, och det är det ju på många ställen i världen, Sverige och så vidare. Men det är kanske en konstnärlig ställe. Ja, det är det. Men det finns det också andra ställen som är. Så att man skulle kunna liksom dra igång med floskler, du vet. Och man kan också vilja att det ska låta så och vilja att det ska vara så. Och kanske är det så delvis. Men jag tror också att platser förknippas ganska mycket också med relationer. Och sen också situationer som man befunnit sig på stället och hur man förknippar. Men också såklart, hur är staden byggd? Finns det mycket vatten eller inte? Eller liksom hur öppet klimat är det på olika sätt, kulturmässigt till exempel och så. Så att, och, alltså jag försöker nu göra ett lite mer kliniskt svar här. men mina känslor säger tjoho, jag har hittat rätt. Ja. Så då låter jag lite göttig ändå. Ja. We'll be right back.
Men då är det en spännande teknik. Du blandar foton med måleri, akvarell då främst då. Mm. Precis, det kan man säga. Och till en början så kanske man också kan säga att det är så att jag har ju fotograferat väldigt länge sedan tidigt 90-tal har jag varit fotograf, jobbat som fotograf och grafisk formgivare också. Så då är det så att jag blir ganska trött på det platta med fotografiet. Liksom att ja, måleri har struktur helt enkelt och samma med skulptur. Och skulptör var det jag var inne på att jag skulle hålla på med alltså när jag var ungdom. Eller måleri. Och fotot är ett väldigt bra sätt för mig att hitta motiv. Eller se motiv eller samla motiv liksom. Och sen är min längtan väldigt mycket till att liksom till någonting som är har struktur, har liksom inte är platt utan är mer organiskt liksom. Och därför så har jag liksom hela tiden försökt ta fotot till liksom hur får jag struktur i det, hur får jag fysisk känsla, och då kanske jag liksom använder olika pappersstrukturer. Tar kort på det, jobbar ihop det i datorn eller tar kort på andra strukturer så som väggputs till exempel eller liksom vad som helst som har strukturer liksom tyg. Och sen blandar jag ihop det så att liksom det inte blir ett traditionellt, det blir bildkonst tänker jag. Jag tänker just inte att det riktigt är foto, men jag tänker inte heller att det är måleri, utan det är bildkonst liksom. Och sen kan jag ibland då måla på bilden, skriver ut den, målar på den, tar kort på den, in i datorn igen, blandar ihop den igen med kanske akvarellyta, skriver ut den igen, sätter en klick på, tar lite blyerts, ja, kanske in i mobilen sen igen och liksom så här filtrerar något hänsynslöst filter som alla skulle tycka var förbjudet, du vet, så här. Och sen blev den färdig kanske, eller så skriver jag ut den därifrån och sen printar och hänger upp och målar på den en sista gång. Och de här verken här, de ska få sin lilla behandling av akvarell i natt. Ja. Det var lite grann så det började, va? Det var Timar Westling upptäckte det på Instagram. Mm. Det är faktiskt min första utställning. Så det är därför jag också är här. Alltså för att det var på det sättet jag lärde känna många människor här. Så det är tack till Stefan och Claes. Men hur är det med musiken nu? Är det bara måleri och foto som gäller nu? Eller? Jag tänker att utåt sett så är det ju så. Och jag är ganska fokuserad på målerit också som jag håller på att sätta mig in i. Den här gången blir inte just renodlat måleri här som jag ställer ut. Men akvarell blandas in och lite andra tekniker i de här bilderna. Men jag håller på och gör filmmusik, så att, men jag spelar ganska sällan live, 2-3 gånger per år. För resandet är lite tuffare än vad jag örker med. Jag vill inte åka härifrån. Och Galleri Bergman, du och Mats har ju haft samarbete tidigare, va? Mm, det har vi. Och vi bor ju grannar här, eller är det? Ja. Ateljén ligger 200 meter, eller 100 meter kanske till och med. Ett katthopp härifrån. Ja, hur känns det? Alltså, du hade ju ett eget galleri. Hur är det med det nu? Nej, men grejen var ju den att just den här frågan får ju väldigt ofta, eller påståendet kanske. Men det är ju min ateljé och det var det från början också. Sen så hade jag liksom två utställningar och sen så när tidningar skriver så skriver de har startat ateljé, du vet. Och då
så ser det ut på ett sätt som det kanske inte är. Men jag kommer säkert ha någon utställning där någon gång, men det är ju inte någon, det är jättemycket jobb. Fråga Mats Bergman och andra här. Det kräver jättemycket, då skulle inte jag hinna måla liksom.